Sebastian Modin, andra segern, långlopp, hur kändes det där? Det var inte så, det var väl ingen vidare dag idag heller kanske, men jag liksom, jag tror att det är bättre än vad det känns faktiskt. Mm. Lite så, det var satt i lite från igår, staka som en tuff bana. Det kommer kännas lite i benen så här nästa dag. Och det är det som är nackdel tycker jag, kanske med att staka jämfört med att åka klassiskt. Så då fick jag sota lite för det idag, men alltså jag håller ihop det bra och liksom åker bra och så. Så att det är enligt plan och det är kanske lite bättre än vad det borde vara med den här känslan, absolut. Du säger enligt plan, vad var planen? Planen var ju att egentligen var väldigt bra form i de här tävlingarna, men när det gick så bra i Våkati så kände jag att jag kanske inte har råd att spetsa formen hit om jag också ska vara bra till VM. Så då är väl planen att inte vara i dunderslag här liksom. Och det är väl det som är planen, och då får jag ju bara liksom, fast ändå liksom inte vara nere men ändå inte i topp, och då och så känns det liksom. Du gör ett jättefint långlopp i Finland, nu gör du återigen ett bra lopp. Långlopp då, hur känns det inför VM? Jo, det känns väl, alltså det känns bra liksom att jo, men det är stabilt liksom, och det var ju så tungt för och allting idag, men blåsigt så är det lite svårt att höra liksom och så, men samtidigt vet jag också att jag måste ligga bra till här med det motstånd som är just nu för att liksom sen kunna känna att man är med när alla är med på VM liksom. Samspelet med Jerry, hur funkar det tycker du? Jo, det går väldigt bra. Och det var liksom, men det som jag säger, det är lite lurigt idag, det är mjukt och så, men också att det blåser mycket. Så att det är svårt att höra på vissa ställen. Man måste ligga väldigt nära och han, alltså det sätter liksom höga krav på oss båda liksom, mig och vara med och försöka tajta till så att jag ligger nära honom också, för han att vara observant, så att jag är med och ligga ännu närmare än vad som är vad liksom en vanligt. Golden boy av Östersund säger spiken när du kommer in på upploppet. Känner du dig som det? Jag vet inte, det får väl andra avgöra. Tack så mycket. Tack.